Ja, backa lite. Där är bra. Hej och varmt välkomna till Bildningsklubben. Idag ska vi prata om det okulta sekelskiftet. Och till vår hjälp för att göra det har vi med oss författaren Per Faxnell som har skrivit en bok just på ämnet. Superkul att ha dig här, Per. Välkommen hit. Tack. Varför skrev du den här boken? Ja, den växte väl fram delvis ur en öppen föreläsningsserie som jag hade på världskulturmuseerna runt esoterismens historia. Och den blev otroligt populär. Det var liksom kö till att få plats och komma och lyssna. Och då insåg jag att det liksom fanns väldigt stort intresse för ämnet. Ja. Och jag visste också sedan tidigare, i och med att jag undervisar på universitet och högskola, att det liksom är ett starkt intresse från studenters sida. Men också att det saknas böcker man kan använda som kursbok på svenska. Så den här var väl tänkt lite grann som dels riktad liksom till den breda intresserade allmänheten, men också då den ska kunna funka som kursbok. Just det. Sen kom den också delvis ur ett samarbete som jag hade med Millesgården, en utställning som var där med tre okulta målarinnor. Just det, som alla nämns i boken. Ja, också. Exakt. Precis. Och där hjälpte jag till att skriva en del av textmaterialet då till den utställningen. Så det la lite grann grunden till den här boken. Ja, men det finns ju verkligen ett stort intresse och samtidigt för de här frågorna. Det märker man ju på många sätt och vis. Jag tänker att det kanske vi kommer återkomma till lite senare i samtalet. Men det är ju väldigt många olika begrepp och definitioner i den här boken som ibland kan vara svårt att förhålla sig till. Så jag tänker att vi börjar kanske där, att bara definiera några återkommande begrepp. Och jag tänker några av dem är bland annat alkemi, esoterism, då, teosofi och spiritism. Skulle du bara kunna liksom guida oss lite i de här och vad det betyder? Vi kanske ska börja med esoterismen då, som är det breda paraplybegreppet som innefattar liksom en rad olika strömningar. Och det har gjorts massa försök förstås av forskare att definiera det. Ja. Men ett som har varit väldigt inflytelserikt, det formulerades av en professor vid Sorbonne som heter Antoine Fèvre på 90-talet, början av 90-talet. Just 1890-talet då? Nej. Nej, 1990-talet. För egentligen, det är så pass sent, det är lite intressant, det är så pass sent som det här uppstår som ett etablerat akademiskt studiefält. Just det. Det hade liksom gjorts en del forskning kring det tidigare, så här spridda håll. Men det här försökte att ta ett helhetsgrepp runt fenomenet, det kom så sent som det etablerades ordentligt. Det hade funnits en professur redan i något årtionde vid Sorbonne i det här. Men Fèvre försökte ringa in vad det egentligen handlade om. Sen om han lyckades eller inte, det har debatterats ganska flitigt. Men han ställde upp fyra huvuddrag liksom, i esoterism som ett sätt att tänka. Och då brukar han prata om att dels så är det tanken på korrespondenser. Inte då att man brevväxlar eller så, utan att allting hänger ihop på ett mystiskt sätt. Så att till exempel att allt är sju, ja, men man kan säga att det är liksom hemliga samband mellan allting. Så om du tänker att det är sju planeter så hänger de ihop med sju organ i människokroppen. Och de i sin tur hänger ihop med sju speciella metaller. Och så kan de här sakerna påverka varandra liksom, om man manipulerar någon av dem. Just det. Det är en sån grundtanke. Och sen tanken på en levande natur, att naturen liksom genomströmmas av en sorts osynlig inre eld, att allting i naturens stenar, träd är levande på något sätt. Och sen tanken på transmutation. Och det innebär då alltså omvandling, i det här fallet en själslig omvandling. Att man förädlar själen, liksom når högre andliga nivåer, försöker klättra upp andligen. Så det är liksom ett mål då för esoterikerna i allmänhet. Just det, att utveckla sig för att nå närmare någonting högre. Ja, exakt. Och ofta så handlar det här om att nå det gudomliga, alltså Gud kanske. Det ofta har ju en kristen inramning. Men det är också ett starkt fokus på självet. Så att det är liksom det gudomliga inom människan och att förädla och förfina det. Just det. På olika vis. Och sen fjärde kriteriet som han ställde upp där, då, det har att göra med kanske liksom mer tillvägagångssätten för att åstadkomma det här. Och då pratar han om föreställningsförmåga, att man har en slags aktiv fantasi där man kan visualisera saker som en del av de här praktikerna. Men också att man jobbar med förmedlande mellanled, och det kan vara ritualer. Det kan vara olika andeväsen som man kommunicerar med, änglar, demoner, seanser. Seanser, precis.
men också då symboliska bilder och sådana saker som han jobbar med. Just det. Så det är hans fyra liksom grundpelare i det här sättet att tänka. Just det. Mm. Sen lägger han till ytterligare två, där en är överensstämmelser. Att man tänker att alla religioner har en delad hemlig inre kärna. Mm. Och sen överföring, alltså en slags kedja där den här hemliga kunskapen förs över från mästare till lärjunge genom århundradena. Just det. Och då är det förstås så att ju äldre den här överföringen är, desto bättre. Det vill säga, ju längre man kan spåra kedjan bakåt i tiden, desto mer autentisk är den. Just det. Det här har så många hemliga sällskap då. Som och där har ju andra forskare velat lägga till just det här med hemlighetsmakeriet som ett element också som ska betonas. Just det. En retorik om att besitta en hemlig kunskap som bara är till för de invigde. Just det, precis. Och de andra begreppen då, alkemi och teosofi och spiritism. Mm. Ja, alkemi är ju någonting som har en väldigt lång historia. Jag går tillbaka till antikens Grekland och en rad kulturer över världen som har haft en slags alkemi. Och där rör det sig då om att man vill transmutera metaller ofta. Mm. Göra guld är väl det mest berömda som man sysslar med som alkemist. Är någon som har guldmakeri? Alltså man kan ju i någon bemärkelse göra guld, fast inte riktigt på det viset som alkemisterna tänkte sig. Och det där är väl... Strindberg höll på med det. Han menade att han kunde göra guld. Mm. Men det här har också pendlat lite grann hur man har, alltså från naturvetenskapens håll, sett på det som alkemisterna sysslade med. Mm. I ett skede så konstaterades att man inte kunde transmutera grundämnen. Och då slog man lite grann undan fötterna på alkemin. Just det. Och den minskade mycket i popularitet. Eller snarare den omvandlades. Mm. Men sen har man ju kommit fram till att det går visst liksom, med senare fysik. Man kan konstatera det. Men det som hände egentligen där, det var då att alkemisterna började fokusera mera på det här som en slags metaforisk process. Mm. Där det var att man skulle förädla sin själ eller sitt själv. Just det. Så att det var som transmutation i den bemärkelsen istället. Då, där allt det alkemiska bara blev en bild för den processen. Du nämnde någon person också som väl sväljer en guld... Precis, det är en svensk adelsman och alkemist, Gustav Bonde, som har en alkemisk process där han använder sin egen kropp och sväljer en guldpärla som passerar liksom genom hans avföringssystem. Då också för att nå någonting högre. Ja, men det där kan man säga, det är en väldigt udda typ av alkemisk praktik. Men det här var ändå någonting som också var ganska etablerat inom vad ska man säga, ja, men det var inte bara någon udda subkultur som höll på med det här, utan... Man kan ju säga att alkemi på sätt och vis var en liten subkultur, men det var en subkultur som hade förankring i adel och kungahus ganska mycket. Mm. Det var ju dyrt, jättedyrt, så det var inte något man kunde ägna sig åt utan ganska avsevärda resurser. Just det. Mm. Och spiritism? Mm. Spiritism handlar ju om att kommunicera med de dödas andar. Mm. Och i någon mening då så är det här också förstås jättegammalt. Det finns ju till exempel i Odysseen en scen där man kallar upp de döda skuggor och talar med dem. Just det. Men som en mer specifik esoterisk strömning då, så uppstår det 1848 i Upstate New York, en liten ort som heter Hydesville. Yeah. Där det bor några systrar som heter Fox i efternamn, som börjar höra så här mystiska knackningar. Som de sen... de reagerar på det och märker att det är något som försöker kommunicera med dem, hävdar de. Mm. Och sen medan de ser upptäckt att det här var en död persons ande som ville nå dem. Just det. Och det här orsakar en stor sensation. Det blir som en massmediacirkus runt detta. Men de här systrarna Fox... De tas på allvar. De tas på allvar. Ja. Men de lyckas inte riktigt slå mynt av det här. Man skulle tänka sig att de skulle bli som ledare i en spiritistisk rörelse. Då. Mm. Men det blir de inte. Utan det som händer är att det här sprids på bred front och människor börjar experimentera själva. Mm. Och en del säger sig vara medier och ha bättre förmåga att kunna kommunicera med andra. Ja, just det. Men det är en väldigt decentraliserad, organisk rörelse egentligen som växer fram. Okay. Men den blir jättepopulär, framförallt i USA. Det är som stora delar av befolkningen som sysslar med det här. Men den når också ut till Sverige där... Bland annat Hilma af Klint, som vi också kommer in på lite mer senare, tror jag. Ägnar sig mycket åt det här. Ja, men Hilma af Klint är ju en som svensk kulturpersonlighet som tar till sig spiritismen. Men det är ganska många som gör det. Viktor Rydberg, idag kanske mest känd för dikten Tomten. Just det. Han är en av dem som omfamnar detta och också menar sig få andebudskap som han som kan skriva ner dikter som han får från andra och sådana saker. Just det.
Men det här fortsätter egentligen i svensk kultur ganska länge. Mm. Efter Viktor Rydberg så har vi Hilma af Klint, men sen Carl Milles visar sig sen vara en anhängare. Han går ut med det på 40-talet och det blir liksom en sensation runt det. Och det var ingenting man hymlade om, liksom, utan det var ändå accepterat också? Relativt accepterat, ja. men inte okontroversiellt, ska vi säga. Framförallt inte i Svenska kyrkans ögon. Nej, såklart. Som många av de här strömningarna, kanske. Absolut. Teosofi också, någonting som är en röd tråd, känner jag genom bok, eller också en viktig del i det här. Mm. Vad var det för något? Teosofin är ju, man pratar ibland om teosofi i sammanhang som föregår 1800-talet ganska så långt, men teosofi i den här 1800-talets bemärkelsen då, det är ju en rörelse som grundas 1875 i New York. Mm. Och drivande är en kvinna som heter Madame Blavatsky, som är född i nuvarande Ukraina. Just det. Föddes in i en adelsfamilj där det fanns en hel del okulta böcker i familjebiblioteket. Börjar intressera sig för sådana saker. Ingår ett äktenskap med en mycket äldre man som hon lämnar, så ger hon sig ut en massa äventyrliga resor och så här. Ja. Hon är spiritistiskt medium ett tag i Kairo. En väldigt viktig person överlag i den här rörelsen, måste man säga. Ja, men verkligen. En helt central figur. Men sen hamnar hon i New York i alla fall. Och där blir hon kompis bland annat med en figur som heter överste Olcott, som också är intresserad av sina saker. Just det. Och de samlar en krets runt sig, de börjar ha diskussionsaftnar. Mm. Och ur det här så växer då teosofiska samfundet fram. Och de har som sitt mål att dels leta efter en sån här gemensam hemlig kärna i alla världens religioner, som prästerskap och lekmän har missuppfattat. Men de här esoterikerna kan liksom vaska fram det och skapa en ny syntes. Och så vill de också utveckla paranormala förmågor som finns latenta hos människan. Så att det är dels ett lite mer konkret fokus med förmågorna, och dels det här filosofiska, kosmiska spekulationerna. Liksom. Just det. Och det ledde också fram sen till en annan person som Rudolf Steiner och antroposofin. Exakt, precis. För Rudolf Steiners antroposofi är ju en direkt avknoppning från teosofin. Och Rudolf Steiner är ju ledare för de tyska teosoferna och tar med sig merparten av den tyska teosofin in i sin nya rörelse när det här ändå knoppar av sig. Mm. Ja, spännande. Som sagt, det är mycket olika, men allt känns som en väldigt viktig del och det hänger ihop väldigt tydligt så där, genom historien. Men varför tror du att dessa tankar och idéer var populära just under den här tiden, under slutet av 1800-talet och sekelskiftet? Vad var det som gjorde att det poppade upp eller trendade så mycket just då? Ja, det är ju en speciell brytningstid på många vis. Inte minst då vad det gäller religionens roll i samhället, där religionen utkämpar ett flerfrontskrig. Dels mot de mer strikt ateistiska falangerna av arbetarrörelsen, som är jättekritiska på många vis. Men framför allt då mot naturvetenskapens upptäckter kring till exempel evolutionen. Att det är inte Gud som har skapat världen. Och människan kommer från aporna och sådana saker. Det utmanar en massa gamla religiösa narrativ. Men också sånt som urbanisering, där människor flyttar från sina landsortskyrkor in i anonyma stadsmiljöer och det liksom inte går inte att behålla greppet om individen på ett samma vis. Och i den här ganska oroliga tiden så är det många människor som tappar sin kristna tro. Ja. Eller åtminstone tron på den sorts kristendom som de stora etablerade kyrkorna erbjuder. Just det. Men de är liksom inte därför nödvändigtvis redo att bara omfamna en sån här mekanistisk, ateistisk världsbild. Nej, för det var också starkare positivismen, rörelsen, industrialisering. Kan jag tänka också att det här är en reaktion på. Ja, och det, precis. Det så finns det ju en typ av scenromantisk motreaktion mot industrialisering och som teknologins frammarsch egentligen. Just det. Men esoterismen och teosofin i det här är egentligen kanske mer att försöka skapa en syntes. Det vill säga man gör anspråk på att kunna ta det bästa från religionens värld och det bästa från naturvetenskapens värld och skapa någonting som förenar båda två. Så att det blir som en tredje väg då. Och det lockar väldigt många människor. Framför allt ska sägas då ur en medel- och överklassintelligentia. Just det. För teosofin är en rätt invecklad lära, till skillnad från spiritismen som bara är liksom sätta sig redan ett bord och hålla i andra händerna, ha en seans och prata med de döda. Så är teosofin mycket mer inriktad på diskussionsaftnar och läsa tusensidiga böcker med en massa liksom filosofiska invecklade resonemang i. Just det. Ja, spännande. Och också så att i den här rörelsen, du nämnde den där Madame Blavatsky som ju som sagt är en liksom fortfarande
stark person som många förknippar med den här perioden. Liksom, skulle du kunna berätta lite mer om just vem hon var och varför hon har betytt så mycket? Mm. Hon var ju på många sätt också en ganska normbrytande kvinna i sin tid. Till att börja med då det här att hon påstod sig ha rest ensam genom oländiga trakter. Rest till Tibet till exempel. Fast det inte var sant. Vilket kanske eller kanske inte är sant. Okay. Det är lite svårt att säga. Och hon ska ha varit med om alla möjliga äventyr. Deltagit i liksom, byggde sitt varumärke. Liksom. Ja, hon var en god historieberättare i alla fall. Utan att liksom, kanske bedöma sanningshalten ytterligare så kan man i alla fall konstatera att hon berättade det på ett väldigt spännande och liksom, suggestivt sätt. Men hon var också otroligt påläst vad det gällde olika äldre esoteriska traditioner. Som kunde plocka samman där och skapa liksom sitt nya system. Hon gjorde det inte helt själv, utan hon hade ju folk som hjälpte henne också. Men en grej som hon gjorde som var väldigt viktig, det var att hon och hennes närmaste personer, de började vända sig mot Indien för inspiration. Så att de plockade in en österländsk influens som inte hade varit så påtaglig i det här sammanhanget tidigare. Och skapade därigenom en form av, vi skulle kunna kalla det för en interkulturell eller globaliserad esoterism. Självklart så har det alltid varit typ, som kulturutbyten. Alkemin är ett jättebra exempel på det som har till exempel förmedlats till Västeuropa genom arabiska källor framförallt. Men här blev det ännu mer liksom, intensifierat och man flyttade också ett högkvarter till Indien under en period och slog samman teosofin ett kort tag med hindu-nationalister. Och på det viset blev man också del i en antikolonial strävan. Där man var väldigt kristendomskritiska, väldigt kritiska mot kristna missionärer, inte minst. Just det. Men man uppvärderade också det indiska, framförallt det vediska, alltså det äldre indiska traditionslagren. Och byggde in det här i sitt system, kombinerade ihop det och började prata om begrepp som karma, chakra, reinkarnation och sådär. Just det. Och skapade den här blandningen mellan de olika västerländska esoteriska strömningarna och de här indiska. Just det. Och det skedde väldigt mycket, som man kommer ihåg, i samarbete med indier som också blev teosofer. Så att det var liksom inte västerlänningar som bara åkte hit och snodde grejer, utan det var väldigt mycket utbyte. Och det var också just med Blavatsky, det var ju många kvinnor som involverades i just de här rörelserna också, vilket också jag vet att du nämner lite, till exempel många, kanske var en anledning till att många reagerade på det också, såg det som lite strunt, bland annat återigen Strindberg som är återkommande boken som är kritisk mot det här och liksom speciellt mot Blavatsky. Fanns det liksom, hur såg det ut? Var det ett ställe där just många kvinnor kunde blomstra och ta plats? Jo, men det får man ju säga. Och både spiritismen egentligen och teosofin erbjöd ju kvinnor en slags religiösa ledarroller som inte var möjliga i de stora kristna kyrkorna vid den här tiden. Så det var ju väldigt attraktivt av det skälet. Sen fanns det en ambivalens inom till exempel teosofin gentemot kvinnlig frigörelse. Det var inte så att alla var feminister. Så det var inte genom en progressiv rörelse på så sätt? Tendensen var väl åt det hållet, får man säga. Ändå. Generellt så fanns det både inom spiritismen och teosofin en strävan liksom mot progressiva ideal. Många spiritister kom ju då i kontakt med andra som undersökte hur viktigt det var med att slaveriet skulle upphöra i USA till exempel, eller att kvinnan skulle få rösträtt och den typen av meddelanden som kom från andarna väldigt lägligt. Ja. Spännande. Men alltså, teosofin är ju en rörelse som man ska komma ihåg att den har den här lite elitkaraktären. Så att det är liksom inte arbetarklassens kvinnor som lyfts upp av det här, utan det är ju bemedlade kvinnor som får den här chansen via teosofin. Och hur, under den här perioden, hur, varit inne lite på det, men hur togs de emot de här rörelserna liksom bland etablerade institutioner och etablissemanget? Var det någonting som, det fanns en del kritik mot det också? Ja, men det gjorde det. Du nämnde ju Strindberg nyss, och han var ju väldigt kritisk mot teosofin. Och han ogillade den ju framför allt därför att det var kvinnor som var ledarfigurer. Och han avskydde Blavatsky, han tyckte att hon skrev på ett inbilskt kvinnligt språk och såna saker. Just det. Så att han var ju otroligt hatisk faktiskt, men påverkades ändå ganska mycket av teosofin. Intressant nog, läste jättemycket och inkorporerade sådana saker i det han skrev själv. Men från etablissemangets sida, då är det lite mer så här tvetydigt. Dels har man de här konflikterna med Svenska kyrkan till exempel, om vi tittar på Sverige. Där kyrkan framför allt
var oroade för man tyckte att det här var en form av missionerande buddhism. Okej. Okay. Ja. Så man uppfattade det. Trots att det var ändå tydligt kristet inspirerat så var det som att... Teosofin hade ju kristna inslag men var också otroligt kristendomskritisk, framförallt Blavatsky. Och hon förklarade att hon var buddhist, liksom, att det var där som hennes sympatier låg. Just det. Men i högsta grad så är det ju mer ett liksom bredare okult esoteriskt tankegods som det bygger på. Mm. Men å andra sidan då, så hade det här ett stöd hos kungahuset för tiden. Okay. Så att kung Oscar II var ju i princip teosof. Gav privata audienser till teosofer som besökte Stockholm. Ja. Sköt kanonsalut från slottet för att välkomna dem. Ja. Gav kunglig mark på Visingsö för teosofen att bygga en skola och så här. Och det här retade ju upp Svenska kyrkan ganska mycket, så att kungen gav sitt stöd. Just det. Men också bland till exempel vetenskaps... sektorn och så vidare, fanns det liksom en oro för att man får en känsla av att det liksom anses flummigt och så vidare? Både och. Det fanns vissa vetenskapsmän som var starkt skeptiska, de som var väldigt strikta materialister. Just det. Men det tilltalade också en hel del personer med liksom seriös förankring i det sammanhanget. Ja. Till exempel makarna Curie var ju intresserade av spiritism. Så att det var inte så entydigt, och vetenskapshistorien är också full av exempel på stora namn som har varit utövande esoteriker vid sidan av sin vetenskapliga gärning. Newton är ett exempel, han var även alkemist. Tyckte själv att hans alkemiska texter var de viktiga, inte de här som han idag är ihågkommen för. Just det. Ja, men som sagt, man märker också att det är väldigt många författare, konstnärer och så vidare som tar stark intryck av det här. Och kan du bara nämna några som du tycker är särskilt viktiga att framhålla som använder det som inspiration? Strindberg är ju ett givet exempel. Hans roman Inferno är ju en okult roman helt enkelt. Sen kan man tänka på Nobelpristagaren William Butler Yeats som kombinerade liksom irländsk nationalism med okulta teman på ett intressant sätt. Men det är egentligen alltså hur många som helst. Om man tittar på en lista över sekelskiftet eller tidiga 1900-talets Nobelpristagare så är det som var och varannan är påverkad av det här. Ja, det var på olika så. Sätt. Man skulle så liksom förhålla sig till det på något sätt. Ja, nästan tvungen att göra det. Och det finns, det är ganska roligt formulerat i ett brev från Edith Södergran till Hagar Olsson där hon förklarar att man kanske inte åstadkommer någonting vettigt i våran tid om man inte blir okkultist. För att vara modern så måste man omfamna det okkulta. Så det var egentligen det var modernt på något sätt då, kanske, att vara intresserad av de här frågorna. Jo, men det var det i hög grad. Och det var också förstås ett strategiskt sätt för konstnärer och författare att markera att de låg i framkant i det mässigt. Det här var det som tände moderniteten framåt på något sätt. Och hur är den kopplingen där mellan, om man då säger modernismen, det kommer kanske lite senare, men kopplingen där mellan okkultismen och modernismen? Vad finns det där som går att se samband mellan? Ja, alltså man kan ju säga, om man tänker modernistisk konst i termer av till exempel abstraktion, alltså abstrakt konst, den växer ju fram direkt ur den här myllan. Ja. Alla de viktiga tidiga abstrakta konstnärerna är esoteriskt inspirerade, helt uttryckligen. Så att den hade inte funnits i den form som vi har den idag utan detta. Har jag ett tidigt exempel där, Georgina Jut? Julia Horton. Precis. Just det. Det är ju tidigt då, det är 1800... Ja, det är flera decennier innan abstraktionen liksom uppstår som konstströmning egentligen. Och hon fick ju inget bra genomslag. Så hon är lite så här en blipp bara på radarn som dyker upp och sen inte lämnar så mycket spår efter sig. Men hon försökte ju lansera konstverk som hon hade liksom fått kanaliserade från andarna, som är väldigt abstrakta och väldigt vackra tycker jag, men som inte alls gick hem i tiden. Hon hyrde en konsthall själv i London som hon betalade för, skulle sälja de här verken och sålde ett. Och så gick hon i personlig konkurs efteråt. Just det. Tuff, men en pionjär. Och lite tidigare då också, om man då går in på Hilmar af Klint till exempel, som ju också är en konstnär som jag tror de flesta av oss nu känner till, med tanke på hennes lyckade utställning på Modern Museet bland annat, som ju också var tydligt liksom, inspirerad av då bland spiritismen och mycket seanser och så vidare. Hur skulle man säga att hon mer inspirerades av det här och hur gick hon praktiskt tillväga med det? Hilmar af Klint var ju medlem i några olika sammanslutningar.
Bland annat Teosofiska samfundet var medlem i, så det kom en inspiration därifrån. Just det. Särskilt då tanken på att det finns en slags andliga mästare som antingen befinner sig någonstans i Himalaya-trakten undan Jönnöjens kloster eller kanske på en högre andlig nivå. Mm. Som kan skicka meddelanden till oss människor och hjälpa oss i vår andliga utveckling eller vår transmutation. Just det. Och det är ju den idén som dyker upp i hennes konstnärskap, att hon och den krets som hon är aktiv inom, de fem precis, de menar sig motta budskap från såna här upphöjda mästare som förklarar hur de ska måla. Och att de målade alla uppdrag i det här sällskapet eller var olika yttringar? Ja, de var konstnärinnor. Men det är också, Hilma af Klint tycks ju haft kanske lite mer hjälp av en del av de här personerna som var i hennes närmaste krets än vad man har velat lyfta fram tidigare. Mm. Men mycket är också återstår att göra i forskningen om Hilma af Klint. Mm. Och det pågår ju intensiv forskning just nu kring henne. Bland annat så är det en doktorand i Amsterdam, en svenska, som håller på att skriva en avhandling som nog kommer att göra att vi får revidera synen på Hilma af Klint igen. Just det. Mm. Precis. Nej, men det finns väl lite olika delade meningar bland annat om det här, om det verkligen var så att hon var det 50 år man skulle vänta tills innan hennes konst visades. Ja, just det. Den historien är ju lite oklar hur det är med den här instruktionen. Just det, att folk inte skulle förstå det utan att vara tvungen att vänta innan man kunde helt förstå vad hon ville säga. Delvis så får man säga att det är en del av en slags mytologisering av Hilma af Klint där det också passar in i att det skapar någon slags sensationsvärde när det väl får visas. Det har något som har varit hemligt. Det är lite den här dialektiken mellan liksom att dölja och avslöja som man har i esoteriska sammanhang hela tiden. Ja. Den är också en väldigt bra dialektik i marknadsföringssammanhang. Såklart. vi var inne lite på det, men fanns det liksom några tydliga politiska idéer eller tankar kring de här rörelserna? Eller var det liksom spridda skurar? Ja, tendensen var ju att det drog åt det mer progressiva hållet, får man säga. Mm. Men det är inte entydigt så. Till exempel så fanns det på tyskt språkområde en strömning som kallades för ariosofi. Mm. Och det kan man kanske ana från namnet på vad det, vilken riktning det gick åt. Mm. Mm. Det vill säga en slags mystik kring tanken på arierna. Alltså, i det sammanhanget då tänkt som någon slags urgermaner som hade ett ädelt andligt ursprung. Och nazismen var väl också någorlunda inspirerad av? Ja, det finns ju en bok som en framliden kollega till mig har skrivit som heter The Occult Roots of Nazism. Ja. Men de rötterna är kanske inte riktigt lika tjocka som man tänker sig, utan det är ganska tunna rötter egentligen som löper in i nazismen. Men det där har blivit väldigt mytologiserat, till exempel genom Indiana Jones-filmerna och så där nazisterna letar efter förbundsarken och en massa konspirationsteorier. Men där känns det väl som att populärkulturen har jobbat ganska mycket på att ha den idén om alltså att det är liksom satansstyrkan och det är hemliga rörelser som offrar. Mm. Att den har satt sig ganska starkt och det kommer nog varifrån den kommer också, om det är religiösa etablissemanget eller bara att det är kraftfullt i en Hollywoodfilm kanske, att använda sig av det som en fiende. Ja, det är ju en supergammal trop. Den idén med liksom hemliga, okulta eller kanske snarare satanistiska sällskap som konspirerar mot den etablerade ordningen. Ja. Den är ju nästan lika gammal som kristendomen själv. Och sen har det blivit kristendomen i sig var väl en hemlig rörelse kanske till den början. Absolut. Många av de anklagelser som kristna sedan riktade mot vad de identifierade som kättare var ju sånt som man sa om de kristna tidigare. Just det. Så att det är ju en som cyklisk process som löper vidare. Och sen har det hamnat i populärkulturen såklart. Mm. När kristendomen börjar tappa lite av sin hegemoniska position som man kan göra underhållning av de här sakerna. Men det är ju ändå spännande med de här hemliga rörelserna. Jag tänker, kan du nämna några som liksom genom historien har varit extra påtagliga och som kanske fortfarande är aktiva? Det finns väl vissa sådana, med frimurarna, Rosenkorsorden till exempel, eller några andra? Eller? Ja, men det är ju två viktiga sällskap som också har en lång historia. Framförallt frimureriet har ju en kontinuitet i sin historia som egentligen är relativt unik i sammanhanget. Ja. Där Rosenkorsargrupper uppstår ju egentligen något som är en fusion från början. Vad är det för något, Rosenkors? Ja, det är en ganska snårig historia, men det är ett Rosenkorsarmanifest som publiceras första gången på 1600-talet. Och
Det här tycker vi att många människor är spännande och tilltalande. Mm. Och där i den texten så berättas det om en man som heter Christian Rosenkreutz som har samlat en skara lärjungar runt sig som ska verka i det fördolda och liksom vara rådgivare åt olika furstar och sådär. Och föra samhället i en slags esoterisk, utopisk riktning. Mm. Mm. Men det här var en fiktion. Det fanns ingen sån grupp. Okay. Och människor började leta efter det här. De hittade inte Rosenkorsarna. Nej. Och i sin förtvivlan då så började man grunda egna Rosenkorsarsällskap istället. Så att det är så som den, den strömningen uppstår. Men det här gör också att det finns massa olika Rosenkorsargrupper som har rätt dålig kontinuitet oftast. Mm. Och de kommer och går och dyker upp nya och så här. Yeah. Men man har det gemensamt, man inspireras av de här Rosenkorsarmanifesten som skrevs en gång i tiden. Mm. Och Frim, du var inne lite på det. Om man bara lite kort går in på det, vad gör de? Frimureriet har ju en historia som är ganska dold i historiens dimmor. Så. Men någon gång på 1600-talet så börjar det anta en mer fast form. Mm. Och det har ju ett ursprung då i alltså bygghyttor runt de stora katedralbyggena i medeltidens Europa. Där det var murare som kände till murarhemligheter, som man höll skråhemligheter som man hemlighöll. Mm. Och hade olika hemliga handslag och lösenord och sådär för att inte utomstående skulle få de här murarhemligheterna. Men sen så började det här då spridas utanför det sammanhanget. Man började välkomna andra in i de här logerna, bygghyttorna. Och fokuset blir istället på en slags personlig utveckling, transmutation. Just det. Så att självförädling helt enkelt. Mm. Och man instiftar det här gradsystemet som man avancerar genom. Just det. I vissa fall så är det upp till 33 grader till exempel. Mm. Och så är det väldigt dramatiska, teatrala invigningsriter som är en slags pedagogiska verktyg då i sammanhanget. Yeah. Och man genomgår de här initiationerna efter en och blir mer och mer andligt utvecklad i tanken. Det känns som en genomgående grej att man gör ritualer för att nå en högre makt. Eller högre, ja. Så är det. Men sen en grej med frimureriet är ju att i allmänhet bara välkomnar män. Det finns samfrimureri. Min farmor var till exempel samfrimurare. Men generellt så är det de stora varianterna välkomnar bara män fortfarande än idag. Vilka städer såg man att det här mest skedde? Var det några liksom centrum som var extra viktiga under den här perioden? Man kan väl säga att det är de stora kulturella metropolerna egentligen i Europa. Så att det är ju London, där det finns gott om teosofer och ritualmagiska hemliga sällskap och sånt. Ja. Och så är det förstås Paris, som är liksom det kulturella hjärtat i Europa. Där det här också spelar en väldigt stor roll för konsten på olika sätt. Yeah. Sen Berlin också har starka esoteriska strömningar. Just det. Och sen var faktiskt Stockholm ganska livaktigt. Man kan säga att teosofin var som starkast i Sverige, bortsett från England. Okej, okay. Just det. Spännande. Ja, men det är de usual suspects-städerna, det där det händer. Liksom. Mm, det kan man säga. Man tänker idag då, men som sagt, som vi pratade om i början, det är ju väldigt tydligt att det finns ett stort intresse för det här. Märker man ju på olika sätt, bland annat hur Hilma af Klint-utställningen togs emot och så vidare. Hur ser man liksom genom 1900-talet? Kan det göra liksom några nedslag på liksom viktiga personer eller liksom händelser som har en tydlig koppling från sekelskiftet? Alistair Crowley. Alistair Crowley till exempel. Alistair Crowley är ju en otroligt viktig person i ritualmagins historia framförallt. Vem var han? Han var en engelsman från en mycket förmögen bryggarfamilj som också var väldigt strängt kristen. Mm. Och han revolterade mot de här religiösa värderingarna i föräldrahemmet. Och ägnade sig åt olika typer av gränsöverskridande ritualmagiska praktiker. Blev tämligen ökänd för detta. Mm. Men så hans viktiga roll är väl egentligen som en föregångare för modern ritualmagi på något sätt. Just det. Men han är ju ett... Också populärkulturellt använd, var med på Beatles. Ja, precis. Salt and Pepper, så förekommer han på omslaget. Som en av de här figurerna i kollagebilden där. Stark inspiration för 60-70-talets progressiva rock och psykedelisk rock kan man väl säga. Led Zeppelin var ju väldigt påverkade. Där Jimmy Page var en stor Crowley-beundrare. Också köpte Crowleys gods faktiskt och bodde där. Och där var väl kanske också lite mer kopplat till... Det var liksom mycket
lite mer fokus också på droger, sex och liksom lite mer crazy living. Ja, men absolut. där ser man att det först är en slags dipp efter andra världskriget egentligen för esterismen lite grann. Där vi har ganska strikta, straighta, fyrkantiga 50-talet. Så just det. Men sen så får vi motkulturen och allting som kommer med den. Mm. Och där passar det här in väldigt bra med magi, tarotkort, astrologi, The Age of Aquarius, den som gryner New Age-rörelsen, psykedeliska droger. Ja. Och då blir det ju en sån här magisk revival igen på många sätt. Just det. Och där känns det också som att det är väldigt stort idag med just magi på olika sätt och att Crowley fortfarande som sagt en person som åtminstone jag hör dyker upp här och där på olika sätt. Ja, men esoterismen syns ju på alla möjliga sätt idag. Jag skulle säga att efter 60-talet så har den egentligen aldrig bleknat bort utan har bara tagits lite olika uttryck. Mm. Men idag så ser man det ju väldigt starkt så dels på liksom marknivå, alltså på sociala medier med olika hashtags som trendar och sådär. Just det. Man ser hur det öppnar en massa butiker som säljer kristaller och tarotkort och liknande. Jag har en 12-årig dotter som är väldigt inne på sina saker. Ja. Helt utan min medverkan. Är det så? Låter otroligt, men det är sant. Ja. Det är ju så populärt i den åldersgruppen och lite uppåt. Men det är också någonting som har fått åtnjuta en ny prestige hos till exempel konstinstitutioner. Mm. Och det är nog väldigt mycket kölvattnet då efter den stora Hilma och Klint-utställningarna som har varit. Att man har liksom öppnat portarna för den här typen av konstnärliga uttryck. Att man tar det mer på allvar. Man tar det mer på allvar och man vill inte liksom sopa under mattan och gömma undan där. För samtidigt känns det som att det är många andra rörelser som har tydligt tagit inspiration från det och som har varit mer etablerade. Jag tänker till exempel som surrealismen, som du också nämner i boken, är ju verkligen en rörelse som hämtat tydliga tankegods därifrån. Absolut. Ja. Surrealisterna är ett ganska bra exempel för att de har ju som egentligen konstnärer haft genomgående en lite så här tvetydig relation till esoterismen. Det är inte så att man nödvändigtvis, en del blir det, men inte nödvändigtvis så omfamnar man det här helt och hållet och, och håller med om allting. Utan man plockar lite russin ur kakan och inspireras konstnärligt. Just det. Och kanske världsåskådningsmässigt också. Mm. Men framförallt att man hämtar kreativ näring ur de här strömningarna. Mm. Och det är mycket så som surrealisterna förhåller sig till det. Även det också finns surrealister som är liksom utövande magiker i en mer konkret bemärkelse. Ja. Så att idag behöver man inte hemlighetshållare kanske på samma sätt som tidigare? Att det är lite mer mainstream på något sätt? Absolut kan man säga det. Mm. Och som sagt så tror jag att Hilma och Klint är den stora dörröppnaren där. Och det är ju väldigt många stora samtidskonstnärer som laborerar med den här typen av teman i sin konst. Mm. I Sverige kan man tänka på tidigare Fredrik Söderberg, han har blivit katolik och lämnat det bakom sig. Men Kristin Ödlund, Linda Spåman, Meta i Seus Berlin, väldigt många som jobbar med sånt här. Är det också accepterat inom akademin att liksom, förhålla sig till de här tankegodsen? Mm. Eller ses det fortfarande med viss skepsis? Nej, man kan väl säga att det har ändrats en del under de år som jag har hållit på med det här. Jag ska inte säga att jag möttes med fientlighet när man hade det som specialisering till den början, men det är ett fält som är otroligt mycket mer väletablerat idag. Där nästan varje universitet i Sverige som har ett ämne som religionsvetenskap har också någon som är specialist och sånt här. Ja, just det. Och om man vill gräva djupare i de här tankarna och idéer, liksom, har du några böcker eller filmer som du tycker att man borde titta på? Ja, man kan ju läsa klassiker som Strindbergs Inferno, såklart. Den är fortfarande njutbar, skulle jag säga. Lite längre fram kan man ju tänka på Nicanor Teratologen, som nyttjar den här typen av teman på ett gränsöverskridande sätt i sina romaner. Äldreomsorgen i Övre Kågedalen, till exempel. Ja, ja. Men det här finns ju hos alla möjliga intressanta författare, till exempel den polska Nobelpristagaren Olga Tokarczuk, som i flera av sina romaner bearbetar esoteriska motiv på ett jättespännande sätt. Ja. Till exempel den här romanen Styr din plog över de dödas ben, där är romantiken William Blakes esoteriska världar och astrologi som är en slags struktur runt berättelsen. Just det. Den är också Carl Michael Edenborg som också känns som en sån som har anammat ganska mycket. Ja, precis. Carl Michael är ju idéhistoriker och skrev avhandling om alkemi om just den här Gustav Bonde, han med guldpärlan. Ja, just det. Men han har också skrivit en roman som är väldigt underhållande som heter Alkemistens dotter. Just det. Mm.
spännande. Det känns också som att det finns många filmer på det här temat som också kan vara härliga. Hur många som helst, ja. Ska jag säga. Man skulle kunna nämna Alejandro Jodorowsky. Just det. Som är en otroligt intressant filmskapare i surrealistisk tradition. Holy Mountain. Ja, precis. Holy Mountain är kanske det främsta exemplet. Just på det. Där det är tarotsymbolik och alkemi och annat. Men också mer alltså, Hollywood-artade produktioner som till exempel Roman Polanskis Ninth Gate. Just det, Johnny Depp. Där, ja. Exakt, som jagar en sån här esoterisk manual. Just det. För att nå en form av satanistisk upplysning. Ja, väldigt spännande.